Hallå och välkomna tillbaka till Power Wash Simulator med oss Dade och Davan. Hallå där. Vi ska fortsätta att tvätta den här tunnelbanestationen nu, och det är ju helt sjukt i huvudet varför vi håller på med det. Jag hittade fler lampor. Ja, precis. Kolla här. Bra. Kolla, ska vi se. Kolla här. Nej, är det lampor där ovanför? Nej! Det är där vi ska ha stegarna till, för vi måste upp ovansid. Nej! Ja, därför jag stod och hoppade. Jag såg det precis nu. Åh, det börjar bra det här. Ja. Oh my god. Men det kommer att sluta dåligt, så det är ingen fara. Okej, vi kör så här först. Vi tar taket, och sen tar vi hand om det andra. Vi låtsas som att det inte finns först. Ja, det kan vi göra. Så vi kan se en morgondag i alla fall. Ja, för vi vill gärna se morgondagen. Ja, det vore härligt. Ifall det blir en dag imorgon, då blir jag lycklig. Ja. Och blir det en dag imorgon, då blir det Power Wash på nästa bana. Ja, förhoppningsvis. Åh gud, ska vi hinna klart det här? Det är vårt mål här. 73%. När slutade vi förra gången? Det var typ 60 någonting, va? Ja, 50-60 någonting. Ja, alltså, det tar ju sån tid. Vi får inte sitta så jävla hårt. Ja, det sitter väldigt hårt här, ja. Men nu har vi gjort snart alltså hela bakom dig. Allt bakom dig är ju färdigt. Ja. Alltihopa. Just det, jag ska vända mig om strax och titta. Och sen framåt här så är det ju, så är ju allt golv färdigt. Mm. Alla stolpar är färdigt här, tror jag. Titta vad det glänser, det är så ljust. Så här ska det se ut. Och så här ska det inte se ut. Nej, så här ska det verkligen inte se ut. Nej, vem har liksom gått och bara splattat ner? Hur kan det bli så skitigt? Grime, dirt och grime. Ja, dirt streaks, grime och grime. Ja, just det. Nej, ingen som vet. Nej, men fan, nu blir jag sugen på att ta den här stegjäveln och köra stegräknaren. Här. Där hade du ställt den, ja. Där var den! Ta den! Lite osynlig där. Ja, så klättrar jag upp här. Den som är här kan man ju ta härifrån i alla fall. Alltid något. Ja, precis. Åh, det var så jävla kant här uppe. Det var ju asdrygt. Det skulle vara en sån här. Ja, det var lite segt faktiskt. Ja. Det var ju oförberett. Ja, det var det. Men nu har det plingat bra här. Nu är det nog klart här. Plingar det riktigt jävla ordentligt. Ja, 74. Tar jag nästa då? Ta den här sidan. Där. Hopp! Åh! Oh. Mm. Ja, det var verkligen lampor här uppe också. Ja. Men de lyser ju faktiskt när det blir rent. Alltså, det tänkte jag inte på. Jag ser ju att det lyser på väggen. Ja. Ja, just det. Det gör det faktiskt, ja. Ja, just det. Fast det är för att vi tvättar bort väggen där. Om du bara tvättar... Ja, så den blir blank, ja. Ja, om man bara tvättar bort väggdelen där så lyser det ju för att det är så på... Ja. På väggtexturen. Ska vi se, jag hoppar upp här. Den har vi tagit. Jag tog därifrån ifrån tavlan stod jag på där i mitten. Ja, det är bra, det ska man göra. Just det, har vi tagit våra där, ja. Tar vi... Men, kan jag hoppa någon gång, eller? Kan du hoppa då? Hoppa! Hoppa lång. Jävlar. Jag kör hela... Allt kanten här nu. Alltså, inte allt, men jag kör alla... överkanter här så att de blir gjorda. Slipper tänka på dem. Ja, de vill vi inte tänka på. Nej. Fy, nej. Oj. Står jag i vägen för ditt... Ja, det var... Anus. Ja, jag spolade ju faktiskt rätt i röven där. Ja, det behövs. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, du kan tänka dig det. Ja, det är du och Berit. Vilken Berit? Var det inte Berit den hette? Mitt rövhål. Med hunden. Märta var det, ja. Inte Berit, du sa ju alldeles nyss. Doris och Märta. Ja. En riktig jävla comedy duo. Ja, det är det. Det är som, vad heter de? De här gamla tanterna. Power, nej, inte Powerpuff Fingra, vad heter det? Pantertanter. Pantertanter, ja. Och Betty White. Powerpuff-tanterna. RIP. Ja, ingen av dem där kan väl leva nu, väl? Betty White levde ju till förra året. Fan, det där programmet gick ju för 30 år sedan och de var ju gamla då. Ja, de var ju tanter redan då. Ja, för det var ju då det spelades in. Ja. Så, det tror jag att alla överkanterna är klara.
Ja, nice. Så sätter vi ut den där. Tja. Då hjälper jag till lite här då. Ja, jättegärna. Ja. Den här sektionen var lite längre än de andra. Ja, men det bara spruta, sa Stigel. Ja. Då blir man glad. Så där. Och sen går jag börjar härifrån så möts vi med mitten typ då. Ja. Jag hör det här. Bling, blong. Igen. Ja, just det. Jag stängt av det där ljudet. Om inte du är på en tunnelbanestation IRL så är det i spelet. Det kanske jag är, och jag kanske kör green screen. Det vet vi inte. Och något som jag inte har tänkt på förrän jag satt och tittade på mina videos igår, det var att jag har spelat in här och jag har strumpor på min stol här. Åh oh, nej! Ja, det är Mr. Meeseeks strumpor från Rick and Morty. Jaha! Så då, han har liksom tittat fram i sitt fula ansikte här utan att jag tänkt på det. Han har hängt kvar fortfarande, för jag har inte tänkt på att ta bort dem. Det är lite kul. Alltså det blir min lilla gimmick nu tror jag. Det kunde ha varit värre. Ja. Mr. Meeseeks, look at me! Den är fan riktigt störande tycker jag. Ja, han vill man slå på käften. Ja, verkligen. Speciellt då när det är så många. Ja, då ska hjälpa han med golfen och så går det inte. Ja, precis. Åh, oh, genialiskt. Ja, det är väldigt genialiskt. Vet vi om det ska komma något nytt? Det gör det! De har ju skrivit på för många säsonger framåt, men det tar ju tid innan de gör avsnitten. Ja. Men det är på G i alla fall. Ja, visst. Det, hobbor, ja, det känns hobbor. Som en dum grej att lägga ner. Ja, de har ju franchisat det som fan. Det har gått ganska bra. Det är ju största serien på Adult Swim. På vadå? Adult Swim! Fan är det? Det är ägt av Cartoon Network som ägs av Warner Brothers. Så i USA så kör de Adult Swim på kvällarna på Cartoon Network. Mm-hmm. Och det skulle jag vilja ha. Och då är det sånt. Ja, precis. Då är det lite mer vuxna tecknade grejer. Ja. Eller ja, gick inte det ofantligt snabbt att göra den där halvan? Det där gick skitbra. Nu, fan gick det så där fort? Ja, men vi är två. Ja. Tror jag. Ohyfsat snabbt nästan. Tror vi två. Ja. Och nu kommer vi till det här dryga igen, när det är så här insmort med mossa och skit här. Mm, ja. Jag ska flytta stegjäken så slipper vi titta på den. Ja. Ja, den vill man inte titta på. Då blir man arg. Ja. Tänker, åh. Gud, det här. Nu kommer det något jobbigt här snart som jag Gud, måste klättra. Gud, tänker man. Ja. Det är det första jag tänker. Gud, tänker jag. Ja, det är det. Så börjar jag. Alla tänk. Meningar. Ja. Gud. Nu är jag hungrig. Ja, men det kan jag göra. Ja. Då är just hunger, då är det där. Ja. Och så ber du till Gud att du ska få mat. Och så är det någon som har beställt Fodora med donken till dig. Ja, precis. Det är ju perfekt. Ja. Så ska det vara. Vad kör vi nu då? Kör vi en short extension? Eller vad har ja, du? Jag har kört extra lång från början. Kör extra lång där, ja. Ja, den blir ganska tajt och bra i och för sig. Full power här. På gula eller gröna? Vita. Grön har jag nu. Ja. Det funkar ganska bra för dig. Ja, det går ganska bra. Men det gick inte så bra att strafa runt här, för jag går in i bänkar och alltihopa här just nu. Det är alltid någonting i vägen, har märkt. Ja, det var mycket lättare ner på rälsen faktiskt. Men då gick man lite så här i vågor. Man liksom gick upp och ner för rälsen hela tiden. Men här fastnar man i saker. Ja, som vore coolt, det var ju om man hade någon typ av tvättrobot med sig. En liten Roomba som åkte omkring här också. Som man kunde ställa in på att ta det här golvet nu. Ja, och sen fick man kanske betala extra för det här eller någonting. För varje gång man sätter ut den, ja. Ja, men ändå att det funkade. Man får betala för att typ byta batteri. Ja, någonting. Den går en viss tid och sen får du betala en gång till. Ja, det var ju trevligt. Det hade varit värt det. Definitivt. För det är ju mycket golv. På vissa banor är ju nästan bara golv. Ja. Men vita funkar ganska bra också, tyckte jag. Jag tyckte att vita funkar bra på golvet, men det är för att man är så nära golvet. Ja. Hoppa. Nu hör jag dig i vänster igen, fast du inte står där. Ja, det är... Ja, precis. Den har de ju... Var där är du? Nej, det går inte lyckats med. Nej. Det står massa info om den här. Jag får ju sms ibland från Commissioner Barry Onyx. Ja,
står det så här lite info om tunnelbanan och sånt där. Har du stått något spännande då? Jag har inte läst så hårt. Jag har mest varit koncentrerad på att tvätta. Kan man se dem nu? Ja, det ska man kunna göra. Jag främmer det i alla fall. Jo, men det tror jag. Ja, för jag främmer att du har läst det i efterhand någon gång. Messages, där ja, precis. Så det börjar med han frågar ifall jag vill ha lite statistik om railroad systems när man jobbar. Ja, Caldera City Subway was built using 16 miljoner bricks. Oj. Det var många där. Det är jättemånga. Ja, om man liksom 8 miljoner är mycket, det är dubbelt så mycket. Om man lägger upp dem på hög så skulle de kunna gå upp 2137 miles i jordens atmosfär. Om man stackar det då. Ja, om man stackar upp dem, ja. Sen kan ju det bara vara bullshit, det vet vi ju inte. Det är bara 236,000 mil. That's only a tantalizing 236,718. Det blir 236,000 då, miles short of the moon's surface. Jaha, så det räcker inte upp till månen ens. Det var ju tantigt. Nej, vilken konstig statistik. Det var ju jättetöntigt att det inte ens räckte upp till månen. Nej, och månen är ju supernära. Ja. Så de körde till 1984 when the main tunnel's extensive repointing finally failed, thankfully in the dead of night. Hopp. Och så det här är inte ens i bruk. Nej, men det kommer bli det nu. Ja, det är nerstängt och äckligt. Ja, nu blir det en sån här vintage station som alla kommer gå till. Alla hipsters kommer gå hit. Ja. Ja, precis. Det här då kommer vara att dricka sig grön te och sojalatte. Ja, dyr jävla IPA som ingen gillar. Exakt. Det är riktigt hipster att dricka IPA. Ja, alla gör det och så har de mössa. Ja, skitäckligt. Så här dunderhumor Adrian i mössa. Så och har de mössan. Bruna stickade tröjor. Ja. Så var de alltid först med någonting. De gjorde allting innan det var coolt. Inte alls för hördomar, utan det är så här det är. Så här är det. Så, det var alltså outat Adrian här som en hipster. Ja. För att han har sån mössa. Ja, det vet vi ju inte om det är sant eller inte. Vi har ju inte fått det dementerat. Nej, ingen har sagt varken bu eller bä om det här. Gud, så vi är ju först med det här nu. Vad stark rövstråle du hade. Ja, extra lång vet du. Ja. Och sen har jag gul, tror jag. Gul, det är. Jag ser, men det är så, jag tycker jag har jättesvårt att se färgerna på munstycket på den här på kartan. Ja, men nu gick det för bra. Alltså det blir så lite hackigt när man går upp på rälsen till den. Ja, precis. Det gör ju det. Ja, men nu jävlar börjar det hända grejer. Ja, fan, 83% här. Ja. Var en del färdig. Plattform, wall, bord. Där, ja. Är den uppdelad olika? Ja, det är två. Oh. Taket är också två. Nej! Jo. Ska man ta golvet, eller? Delat på mitten. Ja. Men du har ju gjort en del på golvet redan, så det är ju inte allt kvar i alla fall. Nej, precis. Men man ska köra en... så här, tror jag. Har jag handkontrollen inkopplad? Det har jag inte. Funkar det här med handkontroll? Det var ju så skönt att du gjorde det. Aha, ja just det, du körde med det så du kunde gå långsamt. Ja, det var asskönt. Ja, då får man ducka så det gick det lite sakta. Men det här gick fort. Det är bara att man mår lite illa när man drar upp och ner så här. Men rätt av det här så är man ju framme liksom. Vid väggen. Det är inte så långt. Det är som man ska inte titta ner när man klättrar på hög höjd. Det här är lite likadant. Kolla inte hur långt det är kvar så är du snart framme. Ja! Hoppa upp då, gubbe! Det här funkar ju ypperligt. Jag tror till och med jag kan ta en 15 degree på den här. Ja, titta! Vad brett och fint! Kör du 15, du? Ja. Hoppa det med 25. Som nej, 25 inte menar jag. Helt rent, men jag går två gånger istället. Ja, det kan man göra. Det känns bra i alla fall. Kommer du i vägen hela tiden? Ah! Ja. Ah, busgrabb! Nu går jag förbi den här graffitin som står DDG. Det är någon buse som har busat här.
Ja, det är inte ofta de gör graffiti när de gör rent istället och skriver. Det kanske hade varit en ny grej. Alltså, vi borde ju få en egen bana överlag, tycker jag. För vi har liksom kört igenom hela spelet på YouTube. Ja, tycker jag. Ja, vi borde få ett easter egg någonstans i alla fall. Ja, en liten sån på en billboard eller något någonstans där. Ja. Man kan hitta små figuriner. Med våra Minecraft skins. Ja. Fan, det hade varit riktigt fränt. Ja, det tycker jag. Då kunde jag dö lycklig. Ja, oja, oja. Då skulle jag gå och hänga mig direkt som lycklig. De har ju fått en achievement. Ja. Oj, oj, oj. Nu blir det rent. Stortaket är snart klart. Ja. Stortaket? Ja. Oh, det är stortaket, ja. Titta! Högtaket. Det här är satisfying. Jag hade önskat att giffarna på slutet var lite längre faktiskt. Ja. Lite långsammare. De är otroligt snabba. De blir väl lika långa och sen tar de väl bara lite olika frames. Jag vet inte hur de spelar in det. Det är en ganska cool grej. Ja, det är en jäkla cool grej är det. För jag tror att den är väl alltid lika lång oavsett hur länge man har kört in precis på banan. Mm. Ju längre du håller på, desto snabbare uppspelad är den. Mm. Så att den här kommer bli väldigt snabbt uppspelad. Och man kan inte spara dem. Nej. Man kan spela in den lilla rutan bara om man vill. Ja, just det. Men så är det. Jag har faktiskt letat i bland filerna efter dem, men hittar de inte. Nej, det är för att de inte finns. Nej. De gör ju inte det. Men det är en jävla kul grej. Jag vet inte vilket mer spel jag skulle vilja ha det i, men något spel i alla fall. Det finns ju inget sån här som är liknande där man ser skillnad så här när man tvättar typ. Nej. Det blir inget kul om typ så här. Det finns ju Car Mechanic Simulator till exempel. Det är ju inget roligt om man skulle se någon snabbspolning på det. Nej, precis. Ja, kul att se en timelapse när du bytt olja. Ja. Det blir ju jättetråkigt bara. Nej, jag vet inte vad det skulle passa i för spel. Minecraft funkar ju om man kör en sån här cam-mod. Man bygger någonting. Ja, ja precis. Annars ja, de är fräna. Ja. Så, nu är det hörnet här uppe. Sen tror jag taket är klart. Men att det är så hårt här nere, det tycker jag är det drygaste. Det är det. Ja, det är jättehårt på golvet. Ja. Så dutta mig på W här när jag går bara. Men om du duckar då? Ja, det kanske går i och för sig. Bör väl funka. Ja. För det, då går man ju ganska mycket långsammare. Ja, det här gick bra. Nu kan jag bara släppa handen här. Så här. För det är jobbigt att behöva dutta här. Ja, nu måste jag ta handen dit igen och dra ner musen lite. Åh! Golvet klart! Woho! Åh, gud vad skönt. Nu är det räls här då. Ja, en lite såna pluppar där du. Som missat lite här och var under. Kolla alla sidor liksom. Ja. Men det verkar inte jättekinkigt. Men hela golvet är inte klart för det är fortfarande fläckar på det. Eller olika delar. Ja, det kanske är delat på mitten där med då. Ja. För här borta är golvet helt klart. Ja, här står det Thunderfloor att det inte är klart, ja. Ja, då är det på mitten där delat då. Men det blir säkert färdigt när du tar de där klackarna. Ja, fundera på det. Här är det lite skit. Nu jävlar ska det bli rent här, ser du! Där! Prosit! Min gamla vän! Åh, fan. Axeln hoppar ur det nästan. Faxen? Ja. Vad dumt. Min fuck-axel. Ja. Den, ja. Det vill man fucka inte. Fucka upp axeln. Ja. Så du nös så du slog axeln i led? Ja, ibland får jag sendrag när jag nyser. Ja. Väldigt skör. Jag spelade in en video med Stamsite för jättemånga år sedan när vi körde VR. Ja. Och då slår man ju väldigt mycket med armen. Och han drog till så hårt så att han drog axeln ur led tydligen i videon. På riktigt ur led? Ja, på riktigt ur led tror du. Han fick jätteont i alla fall. Fy fasen, vad coolt. Ja, det var jättekult.
Fan vad han skulle smäcka till där alltså. Ja, då tar man i. DDG lore. Lite Bruce Lee varning där. Ja. Utan coolheten. Utan coolheten. Ha, ska vi köra här då? Grön och extra lång kanske. Överallt där det inte är för trångt så har jag extra lång. Så flickan. Så länge jag får plats. Så att säga. Oh. Ja, det är härligt. Ja, det är härligt. Kan någon göra ett klipp på det där och skicka? Man kan klippa, va? Eller hur? Ja, nu har den släppts i typ alla. Ja. Jag gillar däremot inte hur det funkar. Nej, för det blir ju inte ett klipp, det blir ju bara en tidskod. Ja, videon. Exakt. Men det ger ju bra att då ger det mer visningar på själva huvudvideon, men ja, det är väl det som är hela tanken med den funktionen antar. Ja. Jag. För annars hade ju folk bara kunnat skriva och kolla här 1347. Ja, just det. För det är, ju samma sak, för den går ju till och med att klicka på. Men det är ju kanske jobbigt att skicka runt den, men annars kan man ju bara högerklicka på videon, klicka på kopiera adress vid aktuell tid eller vad det ska. Ja, just det, precis. Men och det så är ju, blir det ju ändå samma sak. Det är ju om det är ju webbläsaren, vilket typ bara du använder. Ja, resten kollar på telefon. Ja, det tror jag. Och tv och så. Fast det kan man inte göra på tvn ändå. Nej, tvn blir ju svårt. Jag måste fan prova om det går på telefon. Jag tror det går på telefon, att det finns en klippknapp där. Ja, jag tänkte på så här, kopierar vi aktuell tid? Ja, ja. Jo, men det gör det. När man delar. När man trycker på delningsknappen så kommer det fram. Kopiera länk blev det då. Bara. Dela med barn. Nej. Vad fan är det? Jävla... Dela med barn. Ja, vänta, jag måste prova vad den gör. Vad händer här? Om jag vill dela den här videon med barn, vad står det då? Dela. Jaha, det är om man har barnkonton kopplat till sitt konto. Men varför kan inte barn klicka på en länk då? Jag vet, för då skickar du det till något konto som är kopplat till ditt konto. Okej. Okay. Varför nu det skulle vara skillnaden att bara skicka länken vet jag inte. Men det är jättekonstiga funktioner ibland. Som de Google hittar på. Många funktioner som inte används. Ja. Nej, men ja, det gick inte att kopiera vid aktuell tid i alla fall på telefon. Ja, men jag ska titta. Jag är helt säker. Inte vad jag såg. Då är det på YouTube. Så ska jag klicka på här. Och så tar jag dela. Nej, inte via den då. Okej. Okay. Skapa, ladda ner. Jag fick för mig att man klickar på dela så går det vid tid. Nej, då gick det inte där då. Nej. Haha! Då har man ju någon funktion av klippknappen i alla fall. Ja, någon, men jag har den. Skapa hade jag. Då gjorde det någon jävla ljudgrej. Och så kunde jag liksom göra som TikTok att man liksom kan mima till ljudet. Det visste jag inte om. Ah! Det var en cool grej. Så de har gjort YouTube... TikTokigt alltså. Ja, det har inte bara med shorts. Nej, precis. Man kunde skapa från, man kunde collaba. Eller jag menar sno. Ja, ja, precis. Collaba gör man ju inte. Nej, man tar åt sig äran. På TikTok är det ju inte collab. Då bara, ja, schysst ljud, det tar jag. Ja, exakt. Det finns ju liksom ingen collab alls där. Det finns ju många som får fler visningar på sina snodda grejer. En original. Det är fan lite störande. Ja, det är det. Någon kommer på ett skämt med något roligt ljud och så någon som snor och blir större. Ja. Det är taskigt. Tabskigt. Tabs. Får du spela tabs? Nej, jag har inte det. Det är ganska trevligt. Man kan köra multiplayer på den här för tiden. Man slåss mot varandra typ. Ja, för det ser lite roligt ut, men... Men jag tänkte, fan, det här vill jag inte köra själv. Oh. Vill man det? Ja, det är gjort för sig själv. Ja, jo, det är det ju. Men då är det nyligen det har släppts i multiplayer då. Förra året tror jag min sen. Det är ju ganska nyligen. Ja, det må jag säga att det är, softis. Må du ha leva. Daniel! Han blir arg när man säger Daniel. Ja, usch ja. Fan, heter det inte så? Hädelse. Ja.
Fan, alla lamporna var smutsiga minsann. Soffan blir du arg av också, va? Ja, det blir jag ju vansinnig. Ja, det bara ryker i huvudet på dig. Ja, ja, usch ja. Det gör du ju ändå, men det blir extra mycket. Ja. Ser ut som han i Inside Out. Han som är arg. Den röda gubben. Inside Out. Mm, Pixar-filmen. Ja, nu vet jag vilken du menar. Han är jättearg. Ja, han är arg. Den såg jag ju faktiskt här om dagen. Så jävla bra. Det är lite cool, coolt koncept. Ja, jättekult. En sån otecknad vill jag se. Varför då? Nej. Fränt. Och riktigt R-rated, så det är riktiga hemska grejer i. Ja ja. Ja ja, precis, det ska ju vara så här sjukt, riktigt så här psyksjukt. Ja. Bra. Och såklart Ryan Reynolds är såklart med. Ja, det är ju han som är karaktären som de är i huvudet på. Ja, precis. Titta på olika delar här. Men fan, vi är snart klara. Det är bara den här lilla delen kvar här, va? 98%. Jag ska ta en kik. Sen är det nog små grejer kvar. Men maintenance door frame här till exempel. Ja, det är ju på väggarna. Där. Jag ska kan gå och leta lite sådana små saker. Mm. Så tar jag med stora bamsingarna till björnar. Ja. Tiled mosaic platform floor. Ja, vet man inte ens vart det är. Det är bra att det highlightas i alla fall. Ja, ja, det är det. Fast... Fast de är svåra att se såklart. Är den här highlightad, tror jag? Är det bara konstigt ljus här? Ja, det har jag märkt ibland också. Särskilt när vi kör den här träkojan. Ja. Så det var ju, allt var ju gult och orange. Ja, ja, precis. Jag hittar vilken det var här i alla fall. Nice. Jag bara hittar skiten på den. Med. Här. Aha. Åh, här blir det rent. Rena tider. Rena tider, kompis. Rena tider. Jag vill en... Läs om någon tidskrift på typ 40-talet. Rena tider! Faktiskt. Ja, kommunistblaska. Vad har vi här? Platform light. Vart fan, vilka platform light? Lights är ju lampa. På plattformen. Vad de här bakom dig? Ja. Fy fan, du springer iväg. De är så ljusa så man ser inte vilken som är highlightad. Nu är det uplight, platform light, tunnel wall. Så vi har skött oss jävligt bra ändå. Det har vi faktiskt. Tunnel wall. Men what's uplight? Men vänta nu, uplight, det är väl de här du står på steg och gjorde, va? Nej, ja, är det? Det är det. Ja, trodde jag fick alla. Se vilken det kan ha. Har du gjort en liten pillevink här borta? Ah, säger jag inte. Ta en kort på den fina skapelsen. Det är hemligt. Ja. Bara, så, jättefint. Så. Ja, du hoppade in i den. Jag springer. Ja. Och så trycker jag på F12. Det är ett ganska bra knep här. Ja, för då blir man av i pistolen. Ja. Och det skulle bli bra nu också, fast den andra pistolen. Det här är sista nu. Ja, det tror jag. Tunnel wall, ja, precis. Sen får vi se vad nästa bana blir. Ja. Det är ju, jag tror ju att det blir en sån vagn. Eventuellt att vi får två banor, en vagn och en till grej. Det kanske är någonting emellan. Wow! Job complete! Okej, vi tittar direkt. Där ska vi se. Åh, vad fint det blev med giffen. Ser du den? Nej, jag ser ju inte den än. Det tar en liten stund. Ja, men den är fin. Jag tror att den är väldigt fin. Och alltså det tog 3 jävla avsnitt för att få klart där. Typ 1,5 timme. Och då körde vi off-cam en bra stund också emellan. Åh, details. Det står inte hur lång tid det tar. Det är det som är dumt också här. Det hade jag väl haft faktiskt. Verkligen. Total tid. Mm. Snart framme på giffen. Ja, jag ska titta igen. De är så bra så att man kan titta ett par gånger och det fortfarande är bra. Ja, oh, hitta på det grejer. Där skrev jag DDG till exempel. Ja, du såg det? Ja. Fräsigt. Men det var en stolpe i vägen så man såg inte din lilla pillevink. Ja.
Nu får jag se. Ja. Oh. Ja, men lite satisfying. Lite grann. Ja, det blev så jäkla ljust. Verkligen så jävla skillnad. All right, då tar vi continue och... Oh, nu ska vi tillbaka till Tivolit. Jaså? Vi ska tvätta en Fortune Teller's Wagon. Det var otippat faktiskt. Lite grann så, ja, men det blir trevligt. Så får vi ta det imorgon då, helt enkelt. Ja, ja, det gör vi. Yes, see you tomorrow! Hej då!